Inslaget presenteras av Hotell Plaza och Mekonomens butiker och verkstäder i Västerås. Vad är i faggorna just nu här i konserthuset? Ja, vi i Västerås Sinfonietta, vi har ju en spännande konsert nu på torsdag. Och det är en konsert med Christian Lindberg, världsmedborgare, världsartist, trombonist, dirigent, som leder den här konserten. Det är vår sista konsert för säsongen. Och vi ska spela ett jättehäftigt stycke av en kille som heter Fredrik Högberg, som heter Dragspelskungen. Nästa säsongsprogram, vad har vi sett fram emot? Det börjar ju då i september med en opera som heter Figaros bröllop. Men den är speciell, just Figaros bröllop som vi gör, för den är nämligen utspelar sig i Mariehamn på Åland 1917. Eftersom då Finland firar sin självständighet 100 år i år, så är det så att Sinfonietta kommer åka till Åland i augusti under 2 veckors tid och göra den här operan under ett antal föreställningar, och sen tar vi hit hela föreställningen och gör stora delar av den koncertant. Det är vår öppning i höst. Och sen gör vi ett samarbete med Västmanlands teater, och det är en opera, nyskriven opera som heter Kärlekskriget, som baseras på Ebba Witt-Brattströms bok Århundradets kärlekskrig. Premiären är i sommar uppe i Dalarna. Då är inte vi med, men sen kommer samma opera, samma uppsättning med Västerås Sinfonietta i diket på Västmanlands teater under 2 veckors tid att spelas. Ska berätta nyheter för nästa spelår, så är det ju så att vi har efter många års letande äntligen hittat en chefdirigent. Han heter Simon Crawford Phillips. Vi bara kände att han är rätt person för oss. Han har full med energi, han har ett bra kontaktnät, han är en otrolig musikant och det bara sprider en otrolig mycket glädje. Och hans kontaktnät har då medfört bland annat att vi får hit världsviolinisten Daniel Hope, och vi har också lyckats få hit ett, nu hoppar jag här lite, men ett gästspel. Det är faktiskt också genom Simons kontakter, Freiburg barockorkester kommer hit till Sverige i april 2018. Så är det ju så att vi har en tonsättarprofil, eller vi kallar det hustonsättare, varje år. Och i år så heter hon Miriam Tally. Hon är från Estland, bosatt på Gotland. Henne fastnade vi för. Vi tyckte hennes musik var häftig helt enkelt. Hon mixar elektronik med akustiska instrument, och hon medverkar själv också med syntar. Så hon skriver väldigt annorlunda, men det kommer bli en kontrast till den tidigare musiken vi har haft. Och då innebär det också, när man tar hit en tonsättarprofil, att vi spelar 3 verk av henne. Ett är nybeställning, och sen gör vi en serieinspelning på det som Simon då kommer leda. Hur ser det ut i konserthuset för övrigt? Har vi någonting klart på det redan? Ja, alla våra producenter håller på för fullt nu och tar fram, jag finslipar det sista för det som kommer i höst. Vi har ett stort utbud. Vi har ju dels många gäster, spel som kommer, och det kan vara allt från populärartister som kommer hit till stand-up comedy, och de kommer ju, allt är ju inte klart än, det kommer in allt eftersom, och sen har vi våra producenter då inom barn och unga som jobbar med ett stort fint utbud som kommer presenteras tillsammans med det dansutbud som vi kommer ha. Vi har också ett rikt kammarmusikprogram som är i princip helt klart, och vi har också både jazz och folkmusik. Men det är ju så att hela utbudet för Västmanlandsmusiken kommer i form av en programtidning. Den kommer i augusti, och då är hela utbudet för hösten samlat i den. Hur ser det ut? Det är även precis abonnemangssläpp för hösten. Berätta lite om det. Och vi har ju då en torsdagsserie med Sinfonietan, och vi har en lördagsserie. Torsdagsserien är också uppdelad i 3 olika spår. Det är stor, och det är mellan, och det är liten. Man tecknar upp sig då på, om man köper ett stort torsdagsabonnemang, 11 konserter. Man får sin stol. Man får som sagt 25-30% rabatt på biljettpriset. Man får också ytterligare förmåner med lite rabatterade biljetter. Man får förmåner ibland att gå på någon gratis konsert. Man får en abonnemangsgåva. Och det finns att läsa på sista sidan i säsongsprogrammet. Kom till Västerås konserthus. För framförallt dig som kanske inte har varit här.
Och att bli abonnent eller bara vara en konsertbesökare är inte högtravande. Man behöver inte klä sig på något speciellt sätt, utan alla är välkomna som de är. Det är skönt, man har en bekväm fåtölj, man har levande klassisk musik, i vårt fall i alla fall, eller vilken musik det må vara, eller dans. Man har en levande upplevelse i ett hus som är helt skapat och anpassat för den upplevelsen. Och sen har du fika och restaurang och det du vill göra i pausen. Alltså det är en hel kväll som du ska ta med dig en vän och flera vänner gärna och dela med andra. Kom hit! Inslaget presenteras av Hotell Plaza och Mekonomens butiker och verkstäder i Västerås.